jag ville överraska er och visa er denna fredag. Det här är alltså muskelbilarnas muskelbil. Det är det absolut coolaste som finns. Och det vet vi på så många sätt. Dodge Charger är en legend på alla sätt och vis. I alla fall i min bok så är det definitivt en legend. Och jag är så glad att vi äntligen får visa upp en Dodge Charger som vi har nyförvärvat här till World of Classics Bilmuseum. Det är en av de absolut, alltså jag har så mycket ord och så mycket epitet för den här bilen. Om vi ska börja i rätt ända så är det ju att det är generation 2 är då från och med 1968. Det här är en Dodge Charger 1968 års modell med de supersnygga runda bakljusen bland annat. Har man hört talas om Dodge Charger, det har de flesta gjort av idag, i alla fall om man är lite bilintresserad. Och den här bilen, 1966 är första generationens årsmodell då, så 66 och 67, då är generation 1 på Dodge Charger. Och det är en bil som är mer som en skalbagge, det ser ut som en AMC Rambler Marlin. Det är en väldigt, väldigt långt sluttande taklinje hela bilen egentligen, så att det blir som en extrem fastback 1966 och 67. 68, andra generation, då händer det grejer, det blir så tufft så att klockorna stannar, för att använda ett känt uttryck. Det är så hela bilen är så frän och den är dessutom jättekänd som filmbil. De här bilarna användes ju i olika filmer, men 1968 Charger är mest känd för en film som heter Bullet, som Steve McQueen är med i också. Och Steve McQueen blir ju då jagad av de här. Han kör ju en Ford Mustang Fastback 68 och han blir jagad av bad guysen som kör en 68 Charger då. Och hur de jagar, jag tror att det är han som blir jagad i alla fall, jag är rätt säker vad jag minns. Och Dodge Charger, där sitter de med hagelbrakar och hela paketet, en svart Charger 68. Och det där har präntat sig fast i minnet, i alla fall hos mig, sen jag var liten. För det är en av de absolut coolaste och längsta biljakterna i filmhistorien det där. Och det var nog rätt många bilar som fick sätta livet till dessutom. Och sen har det varit med Chargers i Fast and the Furious-filmerna. Det har varit, Dodge Charger är en sån där bil som är väldigt, väldigt känd på världsscenen för gamla, coola muskelbilar. Och det är därför jag använder också uttrycket. Det är muskelbilarnas muskelbil. Alltså jag blir helt vimmelkantig typ när jag står bredvid den. Jag bara vill ha mer. Och det skadar ju inte dessutom, som ni hör på motorljudet, där jag sitter en 472 Hemi Crate Engine som man har välsignat den här bilen med. Och det är liksom en herrejösses motor som utvecklar 500 någonting hästar. Det är liksom, det finns power så det räcker att bli över. Men det går ändå att cruisa med och köra med liksom lugnt tack vare att det är automatlåda i den. Många av de här bilarna finns ju med manuell, men automat är en helt annan grej. Så, tillbaka till bilen. Nu ska vi börja titta hörni på de här härliga linjerna, formerna, designen. Hur tänkte man när man byggde den här bilen? Dodge Charger. Charger är ju att charge, är ju att attackera eller snabbt röra sig framåt. Så att det är ett väldigt passande namn. Mycket passande namn. Vi börjar i bak hörni med det här otroligt vackra bakpartiet. Dodge Charger har lyckats när man har de här runda, snygga taillightsen. Jäkligt läckert. Och det är som bekant också bara 68:orna som har det, så det är otroligt snyggt. Och för att gå in lite närmare, för det kan inte låta bli att göra, men här uppe ser ni då backup lights. Så man har backljusen i mitten ovanför då bakljusen där. En snygg stötfångare som passar i bilens design såklart. Och sen tycker jag att det här är en liten cool detalj på de här. Om vi tittar på bakluckan, närmare bestämt den här skarven här, så har man alltså en ganska smal bakskärmsdel här som blir bredare och bredare ju längre bort man går. Eller i alla fall så blir det egentligen det, men den blir ganska smal ändå tack vare då vinyltaket och den listen. Men det coola är ju att bakluckan, själva luckans lock, blir ju, det är smalare här uppe än vad det är här nere, vilket gör att den bredar ut sig, den breddar sig hela vägen bak. Jag vet inte om du får med på film riktigt, men det är i alla fall så. Ja, vidare då. Vi går längs sidan här. Samma sak här. Otroligt cool. Hela sidlinjen är superball. Men tanklockskonstruktionen på de här tycker jag är svinfrän. För det är muskelbil deluxe.
man har hela den här liksom jättekromade, räfflade ytan liksom, där man bara, wow, där sitter det tanklock, minsann. Och sen så när man då ska tanka så klickar man på knappen, öppnar locket och sen spolar man i och sen klickar tillbaka och sen åker man iväg igen. C-stolpen är ju nästa uppenbara grej som är sjukt läckert på de här bilarna. Och det är ju att vinyltaket då i det här fallet som då slickar C-stolpen hela vägen bak. C-stolpen är ju väldigt förlängd kort och gott. Så den går ju hela vägen ner hit. Och det ser man ju där på listverket då. Och sen så ser man då, det blir en väldigt djup linje inuti så att det blir väldigt, väldigt sportigt när det då, bakrutan är väldigt långt insjunken så att säga i C-stolpen då, kan vi kalla det. Vi har Dodge Charger texten, eller Charger rättare sagt, nameplate på sidan där på C-stolpen. Och sen så har man den här otroligt snygga då sidlinjen generellt, men det coola här är ju, om vi tittar på den här öppningen här, så kommer den ju, och så den sluttar ju av och blir ju i samband med egentligen att taket också börjar gå neråt, så får man den här snygga linjen. Det blir ju en triangel där bak kort och gott, och det blir också väldigt, väldigt sportigt. Det ser väldigt sportigt ut. Och sen om vi tittar längre fram här så har vi också, det här är ju sjukt snyggt på de här bilarna, den här ingröpningen, två stycken ingröpningar på förardörren, på dörrarna då. Och det blir ju sådana här typ som fartränder. Det ser skithäftigt ut. Gör det. När vi ändå är här så ska jag faktiskt ta och öppna. Så kollar vi lite inredning också. För att den är superfrän hela bilen. Och muskelbilarna generellt är ju, de är gjord för en sak. Motor, muscle. Det ska liksom låta och leva om. Men de här är faktiskt ombonade. Mer ombonade än vad man tror. De är jättebekväma att sitta i. Det är snygga, diskreta. Alltså, säten är väldigt snygga. Det är väldigt, vad ska jag säga, stoppningen är bra i dem. Känner man när man sitter i den. Och runda, snygga instrument såklart. Sportigt ska det vara. Då är det runda instrument och så den här coola då. I det här fallet träratten. Och sen så har man ju då, ser ni där borta, växelspaken då i mittkonsolen. Det är otroligt häftigt. Och sen har vi 472 Hemi logga längst bort på handskfacket. Och som sagt, baksätet är också rymligt. Man sitter ändå rätt bra i de här som ni ser här. Där ser ni. Ja, vi ser, jag behöver inte öppna. Ser jättebra ut. Rymligt och bra även för de som ska sitta bak. Påse här. Kan man lägga i lite kartor och lite godis och lite grejer. Så det är bra att ha den där påsen på sidan av dörren också. Kassaskåp. Boom. Och så de här snygga då. Fälgarna i det här fallet. Jag tycker supersmakfullt. Passar skitbra. Ser grymt ut. Och sen kommer vi till det helt uppenbara. 472 Hemi. Motorn som gömmer sig där under motorhuven, som dessutom är med skop så att den ska dra in mycket luft. Här ska vi andas minsann. Och det här är ju en riktig bula på huven. Och sen har vi då också de här snygga, samma som egentligen på dörrarna, de här fartränderna, de här ingröpningarna som är då i huven, samma som på dörrarna. Det är skithäftigt. Och fram så har vi ju då, som ni ser också då, den stora kaxiga munnen i form av grillen. Det är svinfränt. När man får den här i backspegeln, då funderar man, vad i helskotta är det för djur som vill komma och äta upp mig i trafiken? Det är en Dodge Charger, kan jag meddela då. Så jävla frän. Och så har vi positionsljusen där nere, ser ni. Ja, de är otroligt coola. Och bakom här så sitter det ju, lyktorna sitter ju här bakom, så om man trycker på knappen så flippar de där upp och då kommer lyserna fram. Men det är mycket coolare och kaxigare när de är stängda, för det är, den ser så mycket argare ut bilen när man inte har lyktorna framme. All right, då ska vi ta och öppna huven. Lägger vi spärrarna där så länge, ska vi se vart jag hade öppningen på den här. Kommer väl på det snart, ska ni se. Någonstans. Där är det. Så lyckade jag på varenda bit. Så, och nästa. Där. Right, nu är vi på banan. Titta på detta maskineri, hörni.
och njut. Det är krom, det är en hel fest i krom, metall. Det är ett coolt namn till och med på förgasaren om vi zoomar in på förgasaren. Demon. Vi har en demon förgasare. Det är ju skitfränt. Aluminiumkylare, mycket billetprylar som ni ser där nere vid generatorn och alla remhjul och allt vad det är. Så mycket sådana här krom billetprylar på alla remhjulen och runt omkring där. MSD-tändning. Det är, ni ser ju också den här coola, snygga luftburken. 472 Hemi Head. Hemi står i grund och botten för hemisfäriska förbränningskammare, vilket gör att det blir en annan typ av combustion då. Alltså det är en annan typ av combustion chambers teknik. Och Hemi har hängt med ganska länge. Imperial 1951 tror jag är den första Hemi jag absolut har sett. Jag skulle gissa att den kom där någonstans. Så helt otroligt, alltså maskineri generellt. Och en sån här motor ska man veta då att en Crate 472 Hemi kostar någonstans 27-28 000 dollar bara motorn och köpa till en sån här. Så att det är liksom, ja det är ganska rejäla slantar om man ska ha en sån motor i sin bil. Vad det än för bil, men framförallt i det här fallet när man har sin Dodge Charger. Och som sagt, jag kan inte få nog av den här bilen, jag kommer garanterat efter vi slutar filma nu, dra en sväng med den, för att det här är så häftigt, det är så jäkla fränt. Jag ska ta in den här bilen i museet. Jag kommer nog dessutom faktiskt att lägga den på försäljning. Jag tror att jag lägger ut den här på sales, för att någon måste ju få chansen förutom oss, även om jag älskar att ha bilarna här också, men det är häftigt att folk får också köpa och använda våra bilar. Så att vi får se vad som händer, vilket som kommer först. Om den inte blir såld så kommer den stå här på museet till våren när ni kommer hit och besöker oss igen. Eller om ni har någon grupp och vill boka nu i vinter så får ni se den då istället. Med det så tar vi nog helg tycker jag. Ha det så bra allihopa så ses vi snart igen. Hej!